Om du skulle summera lite, vad ser du att handbollen har gett dig? Ja, det har ju gett något ofantligt mycket då. Det har ju då, alltså man, jag har alltid tyckt det har varit så förbannat roligt med handbollen då. Så det, och sen har det socialt, alltså kompisar och folk man har lärt känna genom åren och ja, allting. Sen har jag gett mig en fru och i och för sig, hon är ju också gammal handbollsspelare. Men, så det, ja, det är svårt att beskriva, men jag, alltså det har gett mig allting kan man säga. Jag tycker det, jag är så jädra nöjd med allt jag har hållit på med i idrotten. Och det har varit så jäkla kul. Ser du några nackdelar? Ja, det finns det ju alltid. Att man har ju lite ont i kroppen här och var från det man har varit med om under åren. Men sen tror jag att det får nog alla elitidrottare räkna med. Vilken idrott du än håller på med. Att du har ont då. Så det känns. Men det spelar ingen roll. Alltså allt andra positiva överbryggar det. Att man har ont lite här och var då. Men det är ju ingenting som man inte kan sova för så att säga. Och det var mycket mängdträning. Idag är de ju mycket mer specialiserade i sin träning. De har hjälp av fystränare och sånt. Det hade ju vi också då i och för sig. Vi hade ju en kille som heter Alvar Ejeblad i IF Hagen som körde träningen med oss då på försäsong och sånt. Men vi tränar jädrigt hårt kan jag ju säga. Men sen vet jag inte alltid om vi tränar det vi behövde träna egentligen. Det kanske är ju mer specialiserat idag. Vi jobbar ju heltid. Jag jobbar ju med asfalt bland annat då. Så jag kunde ju ösa ibland 20-30 ton asfalt innan man åkte och hade backträning med Gunnar på Billingehus då. Det kan jag berätta. Jag kommer ihåg en episod. Vi skulle möta Sankt Petersburg som var ett storlag i handboll på den tiden i Europa. Som var hitbjudna till Skövde. Och då jobbade jag och Mats Ljungqvist ihop. Då murade vi balkonger på den tiden. Och det gjorde vi bakom gamla idrottshallen. Så där satt vi och murade balkonger. Och då kom de och gick förbi för de skulle ha handbollsträning på dagen där. Och vi hälsade lite på dem. Och sen var det 3 timmar senare stod vi på samma plan och spelade mot dem. Och sånt händer ju inte idag i elitidrotten Sverige. Då, eller elitidrotten IF Skövde. Då. Utan nu jobbar ju de flesta, kan jag tänka mig, som mest halvtid. Då. Det vet jag inte, men jag kan tänka mig att det är så. Har du några personer som du skulle vilja plocka fram som varit viktiga för dig under din tid? Ja, det finns ju många naturligtvis. Det är ju om man tänker på familj och allting då, men som tränarbiten då, så är det ju de här yngre man hade. De var ju då Koa och Hästen och Kjell Jonsson och alla de här var ju idoler då. Muran Esse, den gammal målvakt, hade man som idol och sådär. Men sen är det ju Gunnar Blombeck som har, när han kom tillbaka från Frölunda, då var jag B-pojk, då fick jag honom som tränare. Och då var han som lärde oss att träna och vad det innebär om man ville bli bra i idrott, att man måste träna stenhårt. Om du skulle jämföra IFK idag och hur IFK var på din tid? Ja, vi var jädrigt bra på våran tid också, fast det går inte riktigt att jämföra då. Förutsättningarna är inte riktigt samma då, rent träningsmässigt och uppladdning och allting. Men däremot så tror jag att vi tränar nog alltså mängdmässigt lika mycket som de gör idag. Fast de tränar på annorlunda sätt. Och sen framförallt är ju handbollen mycket, mycket snabbare idag. Hur ser du på IFKs lag i år? Jag tror att det kommer gå bra. Det kommer säkert att vara lite upp och ner nu och så här innan allting sätter sig. Men jag hoppas och tror och tippar att de kommer vara topp 6 när det drar ihop sig. Vill du följa IFK Skövdes framgångar på nätet? Gå då in på YouTube. www.youtube.com/IFK Skövde handboll.